Så det här är första gången efter spelet har laddat ner helt. Jag körde lite när liksom lite på första banan, den hade laddat ner halvt. Men inte mycket. Min morbror var hälsa på. Tius, skriver ni vet. Förresten, om ni, får gärna ta och checka in hans kanal, den är väldigt bra faktiskt. Även fast han är dåligt på att redigera videos. Men jag skiter ju ibland till mig helt och hållet. Han har typ såhär livestream-kanal, kan man liksom säga så. Han livestreamar mycket. Alltså jag tänkte säga, och det jag tänkte säga var liksom. Ibland skiter jag liksom helt och hållet i att redigera videorna för att jag liksom inte orkar eller känner mig stressad. Liksom att jag inte har tid. Ja, ni fattar. Southern California is home to many of the major teams and manufacturers who competed Monster Energy AMA Supercross. Den här lanen får jag välja då. Bike setup. Bike setup. Ja, just det, var så här. Start race. The 30-second board is up. Ursäkta, ur vägen, jag ska fram. Ah! Au! Okej, det gick ju bra. Okej, då kör vi. Get in the car. Thank you. Ah. Did the come back in the game? Your kingdom held in the game. Your kingdom held in the game. Yeah! Woo! Ah! Hello! Idiot! Titta! Det är vägen! Hallå! Woo!
för helvete. Aj. Ut. Jag ser pengar. Yeah. Ja, pengar. Race options bonus. What? Actions and maneuver. Position 14 plats. Potion, vad är det? Trustworthy, rusty, great expectations. Born in the mud. I am born in the mud. Okay, Essex challenge, that's potion. Okay. Yes. Add-ons, customize. Okay, single player. Championship. Like career. Thank you. Roadmap. Roadmap. The. Roman the Black Ass, yeah. Nickname. Hey. Roman. Black Cat. Nickname. Hey, did I? Jag kan se ut som en amerikansk fotboll där. Så.
Messiah. Number. Det är jag väl att med det. Det är bara kom fram till 08. Jag kommer fram till 08. Det är en style. Okej, det är dom style som fanns på den. Eller nickname då. Cyan! It's for Cyan! Ja, det här ser ju faktiskt ut som det. Confirm. Oh, yeah. What? No. Det är mycket gulligare. Det är superkul att stå. Jag gör Maha. Jag gillar Maha. Nej, det gör när vi ger. Ja, bra. East eller West? 250 East eller 250 West? Jag tar West för där jag där känner jag flest och där jag har. Ja. Här. No good stuff. Not up. Angel Stadium 1. Jag fick bara köpa tvåan. Jag gillar inte alla de här kul. Jag gillar att det här har mycket kurvar nedomsträckan. Jag gillar inte kurvar! Jag har fattat det. De är bara värst. Den där kurvan, stora kurvan med målet i mitten där. Du vet när det går liksom såhär. The riders are lined up. Hallå, släpp för mig.
Wow, wow, wow! Bye.
han puckat där uppe. Det är bara bra, jag tar en poäng på det. Vandrar en bunker.